morgon allihopa, och idag vet vi inte ett skit hur allting ser ut. Vänta lite, se kolla. Ja, men va? Inte idag igen. Vad är det här för något? Vad är det här? Okej, så det är alltså skitvärde idag också. Nej. Jaha, nej, men jag löser väl detta. Så nej, jag känner mig lite äventyrlig idag, så jag tror vi ska sätta oss i bilen, köra mot Halmstad, se om vi kan plocka upp Jesper. Sen så bara fortsätter vi tills vi hittar någonting tufft helt enkelt. Så det är planen idag, känner jag. Så är ni på kanalen, lämna en sub, like, kommentar. Och har ni inte redan prenumererat, så är... vad håller ni på med? Hallå, tryck på knappen och tryck på den här ringklockan med, det är också viktigt. Vad är det för något jävla djur? Nej, nu drar vi till Halmstad då. Men först, jag behöver någonting att dricka på Donken. Självklart, ni gissade helt rätt. Så vad ska vi ta för någonting idag? Är det antingen cola, eller vatten, eller milkshake? Cola, vatten, milkshake. Ja, det får vi se. Det får vi se. Jag testar en ny inställning på GoPro nu med. Jag tog istället för flat profile, så tog jag GoPros profile. Herregud vad mycket folk. Ser ni eller? Kolla så mycket folk. Det är ju fullt med folk. Det är ju köen där ut till dörren där ju. Det är ju helt galet där. Det blir ingen milkshake för mig idag. Aha. Besviken. Regn. Det är både regn. Jag får ingen milkshake, cola eller vatten. Jag får ingenting. Men kör du då. Allt jag ville ha var att få min cola, vatten, milkshake. Någonting. Ja, vi tar det hams istället. Den som väntar på något gott väntar alltid lite för länge. Det blir ingen milkshake i Halmstad. Det är fan ännu mer folk där. Vad är det med folket idag? Är det så tråkigt du är så alla måste äta skitmat? Jag vill inte ens äta, jag vill bara ha någonting att dricka. Cykla då! Cykla då! Cykla! Alltså det är folk. Fan ta mig. Överallt. Ska du köra eller ska du... Du får fan med stanna där. Tutar du på... Ja men... Så kan man inte köra där! Ja men lägg av! Fan vilken rolig då. Jag har aldrig haft så här kul i mitt liv. Hallå! Hallå! Jag har fått dina nycklar nu. Fan vad nice. Ja nu jävla, nu smäller det. Så jag kör till dig, du är på kameran nu. Så säg hej till alla. Hej allihopa, grymt. Det är Jesper om ni inte förstod det, hallå eller. Ja men jag tar min rumpa bort till dig då. Du, det gör du helt rätt i. Ja då ses vi alldeles strax då. Det gör vi. Ja men, hej hej. Kan du vara här? Nej. Fan, hur är det på skåpet? Men det kan ju inte funka på båda. Fan, jag har säkert sprungit upp och ner för de här trapporna typ 4 gånger nu. Är det här borta då? Ja, fan vad sjukt. Jaha ja. Jag ska bara springa. Ja, då har ni Jesper i alla fall, han går ifrån mig. 2 hours later. Vad fan vad det regnar! Va? Herregud! Den här vloggen Jesper, den blir rolig. Vad fan, det är helt sjukt. Det regnar lite ja. Satan! Och de sa det skulle bli fint väder idag. Jaha ja. Ja eller? Eller? Vi kan hyra en sån här flygplan. Och så åker vi över molnen istället. Sant. Då får vi sol direkt. Så är det någon som känner någon som har ett flygplan, så är det bara att höra av sig. Hämta upp oss. Ja för fan gör det. Ja jag ser ju jättemycket. Oj. Oh my god! Herregud, jag ser inte skit. Living on the edge. Så är jag. Så kan det ske. I saw the light. Thank you.
Vad har vi den? Vad är den? Herregud, alltså jag kommer att så blöta skosen. Jo då, det går fan bra. Vad i helvete var det? Hjälp mig! Det här är inte bra. Inte bra, säger jag. Usch! Kolla! Jag går över bron här. Det är en bro, okej. Okay. Sådär, ja. Jag klarade det galant. Ja, vad ska vi nu? Höger. Jag tror det är höger. Okej, okay, vad är den här jävla sanddynan nu då? I don't know either. Jag har ingen flip-up screen på den här jävlen, så... Oh, nice! Nice. Nice. Men det bör ligga här någonstans. Mm, jag känner det med. Ja, tyst, tyst. Jag tror det kommer en storm. Nej, jag tänkte fågeln. Alltså, enligt telefonen så tror jag att vi går åt rätt håll. Vi gick istället för att gå på vägen så går vi i skogen. Vi är smarta. Me too. Hashtag me too. Alltså mina fötter är så blöta. Det blåser, Jesper. Eller hur? It's been 7 years for searching for this sandkulle. Fan är den? Sandhill. Sandhill. Alltså jag är lite rädd att vi är fel. Jag tror också att vi är jättefel. Det blåser, det kommer ner. Jag tror fan att den är där. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Jag tror den är ditåt. Jag tror också att den är ditåt. Men det märker vi. Vi får se. Vi gick fel! Det är typ 2 kilometer dit bort. Ja, du kan kasta. Åh, okay. Herregud! Nej, det där går ju inte, va? Vad bra försök! Det blåser lite, mannen! Ja, lite! Åh, vad där, va? Nej, men det går inte, jag går där. Det är min. I can do it! I cannot do it! Nej! Jag kastar den. Nej, jag gör inte det. Okej, fuck it. Fy fan vad gött! Lite blött av foten, men det är redan. Istället blir det här. Ja. Vi tror att sanden var här. Precis. Nej, men det var här. Precis. Så vi går hela den här vägen. Ja. Och sen så gjorde vi ju typ så också. Så. Det som är kul. Så hit ska vi. Oj, vilka fina skog vi har nu. Herregud, Jesper. Fy fan vad vi har gått fel. Ja. Men det här var fint då. Jävla fint det här var. Är det bara jag? Nej, va? Är det bara jag? Men om man kollar in det lite jävligt ut. Ser du? Ser som... Wrong turn 8. Ja, men faktiskt. Den blåsten på stranden gjorde att jag fick väldigt ont i mina ögon. Det blir bort nu. Ja, vi sprang för fan i strandlederna. Har ni kommit så här långt? Bara lämna en like på den. Ja, för fan gör det. Do it. Då jävlar smäller det. Aj! Jävlar i helvete, vad fan var det? Alltså det här ser ju inte alls jätte så här creepy ut typ. Kolla. Ja! Kolla, då har vi Jesper från ingenstans. Ja. Hade du? Ja. Våga tälta här. Nej. Här själv en natt. Nej. Why? Jag gillar mitt liv. Jävla dum idé det här. Ja. Riktigt dum idé det här. Och jag ser att det är massa skit på linsen.
Det är... Oh shit! Det är regn, men jag kan inte ta bort det. Hallå, vad närmare nu blev. Det kan ju inte bli bättre det här. Ja, det är faktiskt bara lite oska, sen så är vi hemma. Vi stannade i alla fall en dam som var ute och sprang. Och hon sa att vi skulle gå upp, gå till stigen sen höger, sen var vi framme tydligen. Det är bra, för vi behöver gå till höger, för att vi är typ 5 km från bilen just nu. Ni som gillar Dr. Strange, vi har hittat hans portal hem. Herregud. Ja, det där var fan tufft. Fan vad häftigt. Wow, du. Det är strand här inne, kom. Asså? Jesper! Du vet allting vi har gjort och gått och upplevt. Ser du? Ja, men det kan inte vara 600 meter det hållet. Vi har ju för fan gått 600 meter typ. Vi har 800 meter till stranden, sen har vi gått typ 20 meter till, sen har vi gått tillbaka 800 meter. Alltså, jag tittar på det. Alltså, vi måste gå det hållet. Ja, du sa ju det. Jag sa det. Alltså, kolla. Benen står där. Vi gick det hållet. Och sen, nej. Fy fan vad pinsamt. Ja, så nu vet ni ju det. Allting ni har sett i den här videon har vi gjort helt i onödan. Men det var kul. Det var kul. Men vi hade aldrig behövt göra det om vi bara hade kunnat läsa svenska. Ja, öppna ögonen. Ja, så nu vet ni det. Ska ni göra någonting? Läs ordentligt. Läs väldigt ordentligt. Titta på omgivningen. Åh, herregud. Jesper. Ja? Det är där borta. Jag ser trapporna, det är hon tanten sa. Yeah, oh lady, half right. Ja. Det var vårt sånt sidequest. På med äventyr. Och detta är main quest. Ja, det här är main questet nu. Åh, tack gode gud. Oh, yes. Hur fan. Vad gött. Åh, äntligen. My god, nu vänder vi. Nu skiter vi där. Nej, nu kör vi. Cinematics på hela skiten. Hur fan vad gött. Nej, fy fan vad fint. Åh, herregud vad gött. Åh, yes. Det var i alla fall den videon. Och fy fan. Det var inte kul att se att vi hade 600 meter från bilen. Nej, det var lite fel. Det var väldigt fel. Det var riktigt tråkigt. Men vi fick i alla fall en fint äventyr. Ja, faktiskt. Jävla gött. Så har ni inte prenumererat än så är det dags att göra det nu. Typ som han sa som jag klippte bort precis. Men har du någonting att tillägga? Förutom skit på min
Lins. Nej. Lämna tumme upp. Premiär på den här killens kanal. För fan och hans. Ja, gör det. Det är Gibson heter han, om ni inte vet det. Vill ni ha något mer äventyr så kommentera nu på den här videon. Ja, så nu ska vi gå ner här. Utan att dö. Lite. Med våra skitiga skor. Tänker pulka ner här. Åh, det hade varit så tufft. Men i alla fall, ni får det bäst i nästa video. Och så ses vi i nästa video. Ha det bäst. Peace out.